Jag önskar att jag inte tagit med mig min systers barn den där dagen. Någon hade rapporterat att ett väsen rörde sig i skogen. Det fjärde falsklarmet denna månad, antog jag. Det var mitt första misstag. Jag tänkte att det inte spelade någon roll om de följde med. Jag förstod att något var fel när jag kände doften i kvällsbrisen. Jag har jagat i 20 år och vet hur jaktbyte luktar. Upp och ner hängde de. Kropparna. Svajande i den svaga vinden. De hade redan börjat lukta. Vi stod som paralyserade tills jag såg en skugga på ett av träden. Och hörde ett väsande. Chock åter från graven är ett nytt svenskt rollspel som är en andlig efterföljare till gamla Chock från äventyrsspel. Det är ett rollspel som fokuserar på den klassiska skräcken. Jag ska bara kolla om någon är i källaren skräck. Är det någon där skräck? Och vampyren på slottet skräck. Som spelare tar du rollen av en undersökande karaktär som på ett eller annat sätt drabbats av varelser från skräckens värld. Du kan, om du vill, redan från början vara en del av en organisation som undersöker paranormala, mystiska omständigheter. Lös mysterier och bekämpa monster från klassiska skräckberättelser som vampyrer, gengångare och spöken. Men också monster från nordisk folklor som kyrkogrimmen, bäckahästen och sjörået. Ett och annat monster från våra städer och vår moderna tid har också smugit sig med. Vi som gör spelet, Björn och Daniel, är riktiga fans av det gamla Chock. Om du också är det, kan det vara bra att förklara att detta inte är en återutgivning, utan ett nytt spel i den bemärkelsen. Vi har försökt tänka, om Chock kom ut för första gången idag, hur skulle det se ut? Vi har försökt bevara känslan i gamla Chock, med hemliga organisationer, fantastiska monster och ett spelsystem som gynnar berättande utan att vara för stelt. Och som lägger fokus på att lösa mysterier, hitta ledtrådar och förhoppningsvis besegra ondskan innan den gör för stor skada. Gå in på Kickstarter-sidan och läs mer om spelet, där du som backare även får möjlighet att läsa, tycka och påverka produktionen av regler och spel. På det sättet stöttar du inte bara projektet, utan blir en del av att göra det riktigt bra. Jag är en av väktarna som står mellan ljus och mörker. Det här är berättelsen om mitt första möte med ondskan. Det var en perfekt midsommarfest. Jag kan se kilometervis över träden som bildar en matta av grönt i sommarnatten. Allt är perfekt och jag är lagom full. 90-talsmusiken från huset hörs ända hit. Synen från Dejan som somnat över långbordet nedanför flaggstången är på något underligt sätt vacker den med. Tills jag ser något komma ur skogen. Vad är det? Min puls rusar. Hela jag ryser. Varelsen har bockfötter, böjda horn och en hoppande gång. I handen har den getliknande monstrositeten en stor spetsig träpåk. Den lutar sig över Dejan och sniffar innan den höjer huvudet mot skyn i ett gutturalt ropande ljud. Äldre än stugan. Äldre än människan. Den höjer träpåken och jag förstår att den här sommarnatten kommer att sluta i blod och en vild flykt genom skogen. Om jag har tur. Stötta Chock åter från graven på Kickstarter. Utforska egyptiska mumiers gravar. Sök upp gamla artefakter och leta efter mörka hemligheter i nattsvarta kärnor. Du kan ge nytt liv åt skräckrollspelets klassiska genre.